Jag kan inte se. Köper du kebab? Lökbit. Lök. Tomatum. Mynta. Smaka. Skriva det här. Persilja. Sitt. Jag har inte sitt. Jag är mätt. Mjöl. Lite mjöl. Ja. Det låter så lätt när du säger, men jag gör så får de nog bara sönder. Nu börjar igen från sin. Vi får börja på kurs, vi som lärare. Men gå till ABF och tala om att jag kan ha en kurs i laga dolmar eller arabisk mat eller iransk mat. Ni kan fråga våra lärare. Ha oss som referens. Man gillar jag på. De kan tala om att maten är jättegod. Vad är det? Tårta är det? Ja. Ja, tårta. Han är på någon kek här. Men tack. Kan du komma hit? Tidde? Kan du bara sitta med? Så de kan gå in. Nu är det disco ute hos Bosse. Nu kan vi gå ut och dansa också. Här är det en sorts kaka. Det var en. Ja, men hur ska jag göra då? Hur? Här dussar vi. Hur ska man äta den? Jag har inte. Vänta, här finns det. Det här är kul, tack. Det finns kaffe ute och sådana där. Men nu tänker jag faktiskt snilta mig med lite dolma. Gajda har erbjudit. Ja, det är mor på pengar. Tårta. Ja, jag ska smaka både den och den, vet du. Man måste göra det. När man är så här nyfiken som jag är, titta. Kaffe, tårta eller? Ja, precis. Jag tror det. Oklock eller kaffe? Oklock. Ja, eller kaffe. Ja, men precis. Jag tror kaffe. Du tror kaffe? Kaffe, tårta. Ja. Vad är synd? Kan någon kek kaffe, nä kan? Ja. Annan kan någon kek på kaffe, nä kan? Kong kun hai kong hit man kong nong, nä kan? Förstår ni varandra? Ja. I våra, på ram och jag har tagit i våra ramor i konen.